gentu, lesa nokkur örendur í bibluna. Og í haldi austan til ein forrætt sér að vit hava börn sum tora og vilja. Og í to börn so ert alt velkomna síðan herfra. At kom upp her og onkur møtte at lesa nokkur örend. Men ég fæ upp jóa etnu. Jeg kom opp her. Jeg råkner mamma, han skal løke til vi, men jeg finner at jeg bor det. Gjør så vel. Det er noen lort av vel. Vi må slippe oss ut, så er det ordentlig godt nå. Ok, så er det fremme. Jeg får lese som om troet jo. Herren hyre moin mer fattast ondje. Han leter med litja av grønnen ondjon, løyer med av kvildar vøtnen. Han lukar salmina, han løyer med etter røtten løyen for en annen sunnskuld. Om jeg så skal genga og dele deianskukkans, øktest jeg ondje illt til to er svimme. Kjeppur tuin og stavur tuin tar ukka me. Tu borar ir fyrir mer, bant fyrir eiu fudjunda muna. Tu salvar hatt mutt vi olju, ta rennir ut av steipi munun. Ondjuhtan gott og nøye skal fylja mer, alla dyr i livi, og jeg skal byggva i hus hjernans alla rævi. Takk fyrir. Hon sier mar æren at hon dutte dottan et, men åpne det sintur. Jag kommer på här att skola säga det året rätt. Tack för det här. Herrens signe till tyna framtid. Vi är kommit till första tankan år i morgon. Till rösten av en unge med av Stronton. Som har haft några dagliga gång till Rune Kvarans år. Jag har alltid fått en hög att säga kvar ner. Och bjöa Karsten just sen upp här. Att här var ett år. Gör så väl. Ja, det är absolut inte det som jag vantar i morgon. Det är inte det som är planen som jag är i vik nu. Ja, det är inte det. Och bland oss rört är det gopas av ätna. Ordliga fitt och tog det ordliga väl. Ordliga cool. Ja. Börja vid bön bara. Jesus, tack för att mitt hända möjligen kom in i Jesus harm till Jesus. Vi ber bara om Jesus att du talar i djupt någon och att människor ska få några broschyr i morgon och ha lätt hjärsta och bara ge att det är alla ära för det som vi har sagt här i dag Jesus och att folk vara uppbyggt och för hem. Och uppleva att det är det Jesus. I Jesu namn. Amen. Ja, faktiskt där Leif spurt mig om jag kunde se oss så också man ofta vad kan jag vad är min plan där hur släpper jag undan oss nu? Håll det här vill kört, ja, men alltid alltid också att det man har alltid åkost som man kan tacka god för det och så är svårt att nu att kom på när vi tankar om och kan det gå och vet spår som jag upplever i min liv som jag gärna vill tacka Jesus för det det var det är tvärändgar från fjöra här vi tryck var absolut att Jesus är er huvudspersonen för att allt ändå är gott. Så det första händelsen var så att Skurus hos morgon i fjör tar färdigt upp på morgonen och Aaron och Fru är så och spelar galven här på ett och så knappt jag så får Aron har gråta, så inte en vanlig gråt, men ordentligt. Han kör i gråt på knappt. Och jag vet så inte vad det är. Och det känns så upp och rönt jag hittar. Jag såg inte att han hade den här.
Och jag hörde där gråten att det är också mer än bara också vanligt, ja. Så det som är så och han rann ju upp hans arm men han hjälper så färg in till Miriam och säger det att jag vet inte ska hända men det är också skall så. Och jag har alltid sett också halsen säger så. Till att det var skär som kvar för hans svalt och så fan jag gråta så. Så är vi rannar så spyrja fröja kvad det hänt och han säger bara också han säger sett han har chatt i alls. Alltså han kan spela chatt ja så lite för god eller också men ta. Så vi var ens inte panikslidningen och det var svid, körde jag vad vi skulle göra. Men så ända så vi tog vi för att sålde han här. Och vi för så in här och så gick han lagt ner på han. Och så han, jag vet att som är bötten och så har det där man fick lagt ner vid bötten och så är det frusk där man kommer in. Och där är han kan näka gäll så där man kommer hem att det så är det gäll, ja. Det är också typiskt och hetta var så utrutcha det är här vi får in och lakten säger vad ska det är konkriver ja det är snacka eller du vet och visst jag ner svart akkor så kommer det nog ut att det naturligt då men kvar vi för hem och skulle ju äta och dricka och så var det starta att det är klart så svälta och det som glömde jag säga i början det var att ta morgonen tar jag tänkte att han skulle äta och dricka men ta glutcha i han och sen där väska kom upp och ta var sen direkt alltså sen där blå ja så vi var öliga på kimra om det här men så i halt tre för vi för in så kom han överlackne och det sån och ta landen åter och spalt jag galen en kläver och han har problem men ta var han så ett lafir han är strutch och äter. Jag tyckte att det är så han är svart fyra. Så. Men så att det är så tidigt då vi att föra att lära borstbedöva han så att han kunde föra ner i hitcha. Och det är helt vanligt vid så liten bötten att föra att borstbedöva dig och föra ner i halsen. Så det var absolut en sista okattla. Och jag vet inte om alla lyckas kvar myntna här, att det finns myntna här. Han har myntet som en teaching av honom. Faktiskt teacher på inte Aaron. Aaron han blev orsakad. Ja. Han har med en teacher faktiskt Aaron han är borstbedövar. Så jag går så glädjer han er. För jag ska smäka er. Jag var så men men det som är här var att han har skötna ner och ner. Hon är plastik och inte botchlig. Och la nya stödspulsrörerna. Och det är inte trött att det är här han haft det där. Och vi där runt att hon äta och allt det här, men i vlacknen han säger att det var ordentligt gott att vi blev vi att komma in vi har inte att han sa att den här kunde lättliga just att det kom och hålla i spustrar så är det kunde ända gärna ja. Och jag till nästa här har vi så lagt åkra eller ställ på herren att han för att vi är vid och
Och sen tar Arna för till vi kikar ner så ner i halsen så ställer upp god för att ta fram finna och så att och att det här som du har funnit och jag vet inte hur jag vill klara det, men stjärtorna som ligger tvärst om spåsröret som är så spåska så det är förhärtligt, men vi trycker på fullt och fast på att det här är hur vi och ja, alltså vi är inte lagt någon och kunna finna ett ur utan att jag skriva halsen. Så jag bara tacka Gud för att han tror fast det, att vi kunde ställa på honom, att vi kunde lägga oss tänkt nu framför honom och ha böten. Och det är så den första händelsen, orsaka är det här så rört. Men det är störst vid oss. Det heter bara den första händelsen, och här har jag visst på att säga faktiskt som är tyvärr vid grattarna. Jag är bara säker på att jag ser att jag kommer till men jag hoppas att jag får också vid. Så att han tar sötna händelsen, det är så att Aron, jag har just glömt att prestera med Karsten och jag vet inte om det där känner. Jag är Karsten Jussen, jag kom från sånt och är gifte vid Myrjan. Vi tar fyra dronker. Så och hette jag så den yngste, han är 2 år där. Och så är det Fröje som så tvärvigar att han står för skåten. Och jag tror att han går kvar att jag myntna från oss nu. Men han kan spara tag i det här. Ja. Tvär vi grattarna så spelar Fröje och något bara att ta för. Myrjan för att vitja omkran och det spelar så att ta för. Och så kommer spötten igen och säger till att Fröje är dottern och gräter. Så Myrjan för så ut och säger inte någon drång. Och som så hör hon inte någon, alltså hon hör inte någon som så. Men så hon hickar och säger hon kan, men så hör hon omkran gråta, men inte så härst och bara så inte, ja. Så hon har den i omtrusen och så får hon, om man har så ligger han i hjörnen här som är en orstabatt ner i mötet vid den där. Och han kräter så inte härst och Myrjam Lönns tänker han så upp och förändrar vid honom och han kräter som han kräter inte härst och som han är släckt till stegar och den och och Röna snackar vi an och får kontakt vi an, men han blundar bara och gräter ända gråten och tar viskar om allt det som det ska vara. Och så ringer jag till så på henne till, eller hon kan alltså allt, vet om allt i hjärtan och inte bara en brott eller näka. Och så ringer jag till att ta till bara till att jag var inte när jag började fortälla det, men jag fortälla så till han var backa över att det heter och tagit någon massa arméerna och ner det här. Så det är för att launa här och jag kom så att han är väl här på oss och ringde mig bara vägen och måtte lycka fint där vi bötte någon så här. Så där vi kom så här, alltså och jag har röjnat, jag var ju som några teknikfilm i ambulansen och så har röjnat, jag snackar med honom, men det är han ligger bara och gråter och där vi kommer att sova så ser jag det att han har helst inte sovna till att det kan vara han finns en ordentlig stöd och allt det där, men han klarar sig inte, han grät bara och läntar så sovnar han bara så ut, alltså det var inte jag det, han måste bara sovna och allt är att han är så liten så vill jag att jag skannar på den här vägen, men det kommer så till det stövet att
att det är att han dottern så ägvislig och inte till att få kontakt med så så får han så skannar och det är så helt svandligt ja, så liten bara nu. Och här samt har vi ett fullständigt ja, här var noll kontroll av stövna och sent har näkva bönor upp och ja, och så ja, så så lyckas han sväva här och att när några timmar så och han får så intensiv och färdatle det är till så jag går sen lyckas här. Han lyckas här lunch. Så vaknar han och så hickar han bara på hakan. Och jag vet inte om det tar fallet och kurser som en fem, tog en minuter när han säger näka som helst. Vi har inte lyckats att snacka med han. Han sitter så så överraskar kvar han var eller då var han chans ju kvar han var eller han äka och så att när en fem minuter så så börjar han att ta sig och vi var så superlattna ja och ta till kannan och här var inte hänt han ökens lätt att annars så var hänt att det att han finns ju att ha skorsliga i sån gång och överlackna sig att det har helt otroligt vi känner. Ja, dottern sa ju så att han sa hon kan ju bråta nösten. Alltså, jag behöver inte att det här skorsle. Och då sa han så att så gav han och vi så att han var ordentlig över. Och vi var helt otroliga tacksam för det. Att god dag vill vi och inte vara hänt. Och att det simmar bara att det är otroliga viktigt det är att vi tar var herran. Vi och att äckla det. Och vi lät tjocka på att framför herran kvann det. Och be om enkla vakter och sånt det. Och ja, jag bara vittna och jag bara tacka Jesus störliga för det att han vill vi och ja. Allt är så viktigt att lyta herran i stövn tar man även noll konsol och att god tv styra konsol. Alla styra stövn. Ja. Så jag bara tacka Jesus för att han är frälst med och är vi och våra familjer. Bara tacka Jesus för allt och nu blev det så rädda blev så där rörd och det alla släcker men fantastiska Jesus gåvor. Tack Jesus. Ja. Amen. Tack för det Karsten. Han skulle vara 18 Los Angeles. Men så bröt jag, eller så blev skrajen bröt. Och jag alltid att jag var just en ting som bötterna skulle höra i morgon. Jag visste inte för att det är lite här. Men det är god. Han brukar som först tänka akra liv. Han har tafft ett lakare här. Kvön små fokl känner han. Så med en syskna nu gör sig klara till att framföra två sanger och bøttene for i vrattene, så har jeg bare hovedet at vi har herren sikna til familien og bøttene. Feir prøys deg for Karsten, prøys deg for trofest i av at kom opp i feir og døyla ting som er akkurat daglig det er feir. Feir vi er til vi gjennom feir og i sin lett heper at kjenne til en omsorg. Feir nå til heva små bøtten og tingene feir kanskje teit her køyre fullspitt av kassa. Feir jeg vil nå si at er takk for dere sjukhusversk. Det är ju en kjolfilja. Jag vet att det var gott sjukhusversk i förr. Här vi kunde rinja. Vi kunde få hjälp. Signa till allt det som tack hånd om åkara. Bödden för dig. Till äldre och till dem som bera. Som är sjuk för dig. Tack Jesus. Amen. Och så är det en minnig ära att presentera här i morgon live i Kjeltene. Är det 3 oktober? Ja, 3 oktober. Sishni Olsen av Stronton. Det är det. Det är annar. Jag har inte gått omkring annar. Men det är en otrolig höjare att släppa presentera sig här i Sishni. Det är ju värar och soler i akkurat samkom innan för sank. Men ösne bara för att ta trofäst i tid. Så jag får göra tajma nu möjligen att det är möjligen. Det är för att synja för jag kan ta någon och ta tej i li och så för att böta nivor. Gör så väl tid. Tack för det. Det släpper ju om damar där. Nu stannar jag att säga. Och hon har en lukt. Vi får synka till vår sanger. Och vi börjar vid Jesus hit och nästa. Jag
kan säga. Det var så rörande. Jag måste nästan ta en country song. Jesus sitt öjnasta höjlasta röjnasta naun som är människa för hon är sagt fiddling out ord loika fiddling out care loika fiddling out san loika miskun och makt mot struje hittir mig aldrig tu fjönar mig tekur mig in och tun fjolkande faun människo glöjma mig Herre du gojmer mig tatt vid ut hjärsta och nämnir mot namn Herre du Så för det syns ju sang cha Rent Collective som either I choose to worship. Och han snurrar sig om att välja att prisa Gud i öllum omstund lut och att skjuta allt ganska gå grilla så är Gud gaur kost. I choose to worship, I choose to bow. Though there's pain in the offering, I lay it down. Here in the conflict, when doubts surround, though my soul is unraveling, I choose you. I will praise you through the fire, through the storm and through the flood. There is nothing that could ever steal my song. In the valley, you are worthy. You are good when life is not.
always and forever be my song. I build my altar right here and now. In the midst of the darkest night, it won't burn out. For you are perfect, no matter what. In the joy or the suffering, I sing it loud. I will praise you through the fire, through the storm and through the flood. There is nothing that could ever steal my soul. Storm and through the flood, there is nothing that could ever steal my soul. In the valley, you are worthy, you are good when life is not. You will always and forever be my soul. In the valley, you are worthy. You are good when life is not. You will always and forever be my song. Ja, button if I'm even now. Card up our pile. Ja, men jeg har jo kjort noen av sannsyn fyrt, det må jeg gjøre det vi gikk, men jeg har aldri fikk oss for at finner man frem av Spotify. En veldig tekstur. Det er fortjenten ikke skal slippe at holde åkne av. Vi standa. Vi trønner. Veldig han går sannkort dit. Og, ja, men nå sier jeg som, jeg vet ikke hvor, teir okkara. Amen, teir okkara. Det är någon här och väldigt gott. Fantastiskt gott. Vi dricker liv än och vi får att vi har några generationer här i morgon och helt längt nyer och längt upp och vi får att göra i kemenien är här med knar kvinnor. Hör vi att det är lockost. Tryck vi herren hejda på hjärsta, ta ju spår till tull i morgon. Så jag får bjöa Otvar Jakobsen att komma upp. Jag följde i morgon att jag skulle göra en spyrjan. Jag vet inte om jag följde sig pressa av mig, men så so be it. Tack till mikrofonen bara vitt där. Jag måste säga att
Jeg fikk ikke nekva tog jeg fyrir røyka mi i morgon. Da jeg Leif skriva til min. Og... Men det gjør ikke vi. Jeg kunne ikke si noe. Det blir ikke til. Fyrir togene så sier man til at da man ble byen så hvis man åtte av vittnesbordene og hjertene så kunne man ikke si noe. Og Leif sier det, han skriver det så godt. Han skriver at det er en sterk trygg som tåler livet. Jeg hadde at det var så godt. Så jeg satt han her rasar i det som omgant du fyr. Og det at han vøyt til at han ser at tog i kjøtt li. Tog i vøyt han bærer ikke hva han skal finne på. Men godsbøten til nøytast ikke øttast. Tog at vid øya det beste. Og kjøtt kommer Jesus og skudkjene. Och han tek sina bror hem. Men så, i morgon så vill jag fortälja och ett läge här en vittnesbörd som är man fortälja till kon och man tacka till kon ösen som har bo och firmar ta och ett här hände och det var ju att det är näck som bo och firmar så tog inna och Herren han hörde bönerna. Det var till att 42 månader så gärna. Då fick jag en blåtöpp i hjärsta. Och jag blev sent på en lös av rutsjukdusen. Och här blev så en kanning gjörd. Kvart jag får in och jag knackar ner och upp till hjärsta. Och ta sig åt det till att blåtöppen är i värjar men han var upplöst. Och tyckte till att herren är i värjar. Här var åtta sucha och här var åtta gera och akranar till här var röjnar. Men det som så kan inte utlöste, det var två ära blåtöppar som så får direkt upp i höjlan. Och det blev så ösne stäffest vid hissa här kan inte, när vi är mer skannar inte som du har gjort och att han har tog att i hejes här symptomen, ja, att jag får sucha dopult. Men det som det så såg och här på ett, det var det att tar hade varit här, men tar var ösen upplöster och tar det ångganske jag kört. Så detta var bara bönerna och tickorna. Fantastiskt. Alltså kvart det gott att öja Jesus sa. Man kan, vi kunde ösen tacka för våra hälsoverk som är så gott, men vi öja den bästa ivlacknaden. Och vi öja vi då jag läste det om och Jesus sa om han. Och han ska ha alla ärna. Så går er och kara pappa i himlen. Ja? Han är väl omsorgen för Jakob och i öllon livsens virskiften. Life säger oss något något annat gott. Han säger att Gud han är inte livor vi näkran är vaken än som leva han. Ikke før enn vi blir kattelig hjem, ta er dere gjerninger og livet, men han er ikke livet vi åkne enn. Og det er også godt å vite at han er bruk for dere. Lykke fra at vi er ung, og til vi øyne det, så kommer vi til hjemme. Men så er han bruk for dere. Og så er det til hvert. Vi må lyst etter om hvert hever han bruk for dere til. Altså at vi er og att vi höjer hans här rött och att vi är lojen. Och så ständer oss nu här i Efesos 2:20. Här ständer det att han ger oss mer än kvärt vi bio om ett lakilja. Han ger oss mer än kvärt vi bio om ett lakilja. Fantastiskt, va? Ja, och det jag vill säga att här gör det han oss nu under hessen omstövnen. Alltså ta vi sagt han ösne vilde och lägga mycket liv. Men så gav han mig mera än kvart det bär om ett la skilte. Men det var omgant i bänken, jag öttaist omgant i, då visste jag att Herren var med mig. Fantastiskt. Så det var det här, jag ska inte säga mer.
Amen. Takk fyrir Oddvar. Viktigt att höra oss till att tryggven ber dit. Tryggven ber. Kan ikke prøve å signa døren for nyr. Færre prøyste for jeg ser megnar kvinna. Færre som er steg i færre og har vittna oss om sin ungdom hvordan hun leier sitt liv i tøyne hånd færre. Og færre åttla min oppe etter færre. Færre var signa av færre øyne færre nå. Færre hun er kommet til de eldre og ærene færre. Færre hva sier han at takk øyne for øyne for de eldre og akkurat samkom og færre. De som er den eldste generasjonen færre. Vad signa dig färger och hjälp åkna vidare som heter dig. Färger är snaun färger. Vi vill signa färger och färger tala ut färger. Nekv gåvar att rätt. Vid Guds nöje och Guds kraft. Och Jesu navn. Vi vill signa. Tack för Oddvar. Vi är färre att tillbya Herren. Rösakna och lilla löten. Och bara tillbya Herren. Tryck vi Herren och tala till människor i snir morgon. Att tryck vi ber. Vi hugsa bara ærstu her austan í morgun, austan sum loyr á. Tla sitir sum ikki kennir hentan frelsar. Lat meg sjá at hann er pura persónligur. Hann er ikki samfella við te, at tú trust í ærstan og jotta við munn. Hann kan fylgja svittar og ta loyr við einar fyrir liðot. Vi vit ikki nær. So vera við for fremma í turna. So ærstu her tú sjóst um tú fest til himmals. Kom fram við ratna. Tla snakka við okkum. Skriv inn til som høysen løyra. Vi får et røysakon og tilbyen av utslag dette, og her inn vi får høyre et innslag av trett. Gjør så vel, Bodl. Ja, vi får synge at det er med god trygg løyde, og brygger øl og vel til alt det som vi har hørt til det. Kom och prys Gud sen. Ta tromt og sturan, hørta med.
Gjør så vel og setest. Takk for ditt. Amen. Guds nåde till Tony är fantastisk. Vi får ha ett inslag nu som Östne är jag tycker här är rattla till i morgon till omkran. Och till Östne är en mäknare kvinna. Och jag fick se oss när hon kommer Östne att se koroner och döjla. Jag synner då i vid tid. Så jag fick se Jersuväl, Otvar, kom till upp och tänna oss. Per pump. Ta först du. Hej Tid. Det var harst. Ja, jag kan kanske presentera mig först. Det var jävla när det gås. Jag heter Oddsvör Berg Abramsen och är skallakvinna och är gift en fullfrinje Emil Abramsen. Vi tar vi gift i 22 år och vi tar jag tror jag syner och tror jag om och appa bör. Så vi tar och ordla vad siktna är. Jag huxar jag ganska att börja vi. Ja. Jag är spänt av om jag klarar att läsa när jag går till er. Till sjönen som är alla möjliga som att komma sin sin det som jag har upplevt min öje marskar gångt i tjöknen sex år men jag också säger att jag kunde ganska lycka säga om mot kristna liv ja, jag är alltid fyllt in under Guds år bär vi föräldrarna och min omma och appa appen. Så jag har alltid känt till Guds år och jag har alltid helt att jag var en jävla tryckvande. Men inte personligen för en, till jag var en 16 år. Då var det sådana här att mamma var inte helt sjuk. Tjej förs. Hon åtte min lilla pojke gick van och hon var nog så sjuk med en och Jack så men hon blev angående ordla frisk att hon åtte så knappt henne så blev hon bara akut inlagd tror jag att hon är ju finns min gittis. Och i flera dagar så la hon och svaj mig med en löv dag. Och jag har ju inte snackat andaligt förhåll till god så att jag vet inte kvart är det där första man huxar. Tar man ständer här och är nästan vid att missa mamma sina. 16 år gammal vid 4 inkvisition som var då 14, 20 och 4 och så är det nyfödda. Det var förfärdligt alltså att mamman blev skrikt ut ur hemmen och ja och ett av ena så som är ja för till ta väl till god om att be om att han måste skana mamma livet som mamman så att så att jag kunde jag var någon nöcker och ärat sig att så ta första som är upplevt vi tar är väntar vi ta varta att bönna svär. Så jag vet det att hoppas man inte är en tryggvand person så kan man också få att bönna svär. Men vi tar att jag fick att bönna svär vi att jag är bön och be god om att han måste göra med mamma och mina. Så lovar jag god till att jag skulle fylla honom resten av min liv. Och ursprungligen 8 fors
Og jeg prøvde åtte for så har vi så vent jeg så mot løv til hans herre. Og hver og ta var paskastavn og hver det alt over øyne kvitter mot basere av krossen, krossverste som Jesus gjorde for åkkerne. Det är att det var nämligen Sigurd Wallenberg som hejde paska stävna ta och han visste så fantastiska väl och Jesus var på krossen och tog allt av sig och kvar han blev nält på krossen och tarna kronan och allt det där han blev stunden och alltså och allt det där för åkorna så att jag måste säga det att og god hever være vi og min løyve og ja, og hever farma med og i tjøkken alt mot kristna løy så at det tar jeg så jeg har vært i tjøkken jeg var stormar eller man kan kalla det for en ekst stor fjøtt og min løyve bare som enkel personer men også som kona og mamma så att det är faktiskt blev en forma rattlande vid Jacknon Arne så tar jag i 2016 George Shook fick trubbelgar vid munnen ejon så har vi känt Guds trofaste. Det var så fantastiskt att börja med sådana chansen och stora och trofäste. Det är tjocken gängande i tjocken mot liv och det tycker vi oss när vi tycker av alltid råkar vi känna gott trofäste. God, han är vi med alla tröjna men jag alltså från att börja när jag blev sjuk. Och nu så är jag så fylldig ska jag skriva. Men jeg husker jeg faktisk å lese, og det var så stort litt at jeg etna, fikk det etna å lese så et år. Og faktisk så er det akkurat det som årene som jeg skal lese. Dette her er jo det som jeg har hilt meg til. Og jeg gjør ikke noen alt det som jeg gjør ikke noen. Men lycka att han är briller på. Ja. Hej, en out of life is ich lare. Alltså, på ja. Och det är Salma 32. Herren är hirmoin, men fattast anke. Han lät mig lite grön och anken. Löjer mig att kvilda vötnen. Han lukar salmoina. Han løyer meg etter røtten løyen for en navnsyns skuld. Om jeg så skal genga i del i deg at de skuggans øktes i åndsje ilt, tog to erst vi mer, kjøpper togn og stever togn tar uka med. Åndsje åttan godt og nøye skal fylja meg. Alle deg i livet, og jeg skal byggva i hus i herrens alle av. Hektar, bare til at jeg klarer å lese til fantastisk i seg selv. Toi, at jeg har faktisk ikke kunnet lyse i behøver. Så, til øyne takk ser meg til godt om at jeg kommer så mye lengt frem. Men, jeg har faktisk stolt den her, ja, han kaller det for holøying, eller okkjorda, nei, først jeg kaller det, jeg skulle det. Ja. Det är inte så rädligt gott. Eller så nämnt jag mig att det stannar framme för att det är allt jag nämner att skriva. Då kan man huxa också när jag möjrar och planlägga hur svårt ska lägga som läggas ut. Så, men jag har ganska för att dölta så snar upp i troj. Eller nu är det faktiskt fyra. Så nu faktiskt knappt jag ska se att det är mamma och ösne. Men jag kan ganska börja vid att ta och i alltså livet har man bröttes totalt. Alltså, i januari säger jag att jag blev sent nio akut. Och det var sådana akut att jag blev sent nio den efter. Så jag fick tåsa vid bötten som var om att hette här för att vara där. Och att det först, alltså jag visste inte hur det var.
Så faktiskt jag kan nu i 2016 har jag och Emil bo i Danmark och faktiskt säger jag viker. Halt det blev till det. Och 2018 var det ösnövne 13 ja, 13 14 veckor bo ute i Danmark och jag köpte något hem. Och här den här här då var det så här att jag blev faktiskt sent nyår och jag skulle till under flera operationer. Och dessa operationer gjorde mig faktiskt halva veckan blinda. Sommar gjorde att det blev ordentligt blind och sommar var det lutsint och ganska hejande 20% lockskört. Alltså det är så att jag blev opererad på en ögon och cirka 6 för i öronen och 6 i hyn och halvdje. Och det här har faktiskt klatt mig av. Alltså jag har inte varit jag. Jag har faktiskt mist mig bort som person. Det var så nekv in alltså som George nekv tjejde för mig. Och men det som jag huxade att ta i live spurt om jag kunde säga några år. Det första, det var, nej, jag kan inte säga att, jag klarar inte att jag snackar. Jag dog inte. Men så allika väl så kom två år till mig att ta och jag spurt med att ta att du är vire och tacksamme. Och jag tjatt om alla så tojna som är nu har vi betalt oss upp att det är 2016, 2018 det första punktet som är för att göra jag har inte tagit det därför det är att det är så värre vi tar till nästa vecka men akkurat kan tacka på sjur alltså det som jag blev sent nyår och följde så fantastiskt av allt och så god jag var framman undan. Jag tror att jag hade alla de bästa lacknarna som kunde vara. Det var professorer som var runt om mig. Och alla tog kvar jag för när jag så kom. Nå, det är den färska kvinnan och allt det där. Så jag blev bara kallad för det här till att det har sig varit så särliga. Till att ombarst så är det inte så nek som här var. Är det så här sjukorna som jag har. Det är en sammanblandning av emiskon. Men alldeles var i förhåll till mina såksjukor. Men alla tojna, och jag har varit i Danmark, eller jag har varit i Jacknon, mina sjukor tillgång, eller mina ögemarska gång, som vi plejer kalla det. Så har vi allt och följt att gå till er vimmar. Alltså jag har varit trygg i hans hånd och jag har alltså från baden jag har vi omgång till tårar för att lackna, allt och rast lacknar öjligt och så knapplig han nu så ska det bara att ta in att lackna och jag ska kanningar, jag ska operationer och döjvast och alltså det har helt förfärdligt alltså att huxa så här. Men allt i ödlån så som man säger det är så frieren som styr upp om allt vit är helt att är känt i alla fall till den är frien men det måste jag säga att är frien knappplanen kom och i allt det här som jag har manererat då uppleva så har vi är känt hur så frieren hur bara lie in i mer tror jag att god nog skall hjälpa mig att jag knäta era och ska göra mig gröjning och jag kan hetta. Och sen så jag blev spurt av min ombudn. Alltså, om man vi tar på i så god nej till god om att han ska göra det friska. Hur kan han göra att hon är tjejl och äger till att det är gott? Och friska efter. Ja, vad ska man säga? Men jag tycker vi stannar inte på att det är att gröjningen hon ligger också en höll där framme. Men jag är stadig tacksam för det att allt det här sjönerna
som är häve. Att hon är här, att er relationvåg, så är det inte annat än att det kan ganska bli bättre. Nu tar jag stannat här för det är inte på spänken. Men ja, jag husker att jag har funnit stora framgång om någon antal jag har och jag har kunnat till er. Så att för förra fär i förra jag har en operation så här var folk minst till mig. Samkommande var helt fantastiska steg i 18-4 bön. Paula tog teacher mot en ekvån. Ja, jag har bytt om att de inte kunde köra mig till någon bönarkött och allt sådant. Jag visste att tack för dem. Jag har alltid känt att jag kan tacka Orland för det. Men jag är tacksam för allt det som tid har steg i 18-4 med och vid bön. Och ja. Och jag kan alla de här tatuerna som jag har varit nere så har jag finnit en ekvar uppmuntringar och folk som jag släckte i Rocknavik kom och vidta med och kycklinghotellen och ankor präskar med över oss som kommer in över oss när biofirmar här på ett. Alltså det är så fantastiskt. Alltså det, man bara följt Guds kärlek alla vägen och köknom. Och ösnä allt det här som att Emilio kunde vara sjukramhälta och vimmar och han är vimmar alla tiderna. Och det är så fantastiskt att han är en sån rolig typ och tar gången nog och allt det här. Och plus det att han har köknom sitt arbete finns ju löj vi har kommit med till ösnä när kan vara stöd och tacksamma för det. Så det har kunnat vara att det inte la fyra. Men jag ska bara säga alla godskösk och alla vägen i köknen. Jag ser ärne kvar i havet vi må ha varit nere. Och två i mån förra så är det färre nio år samma där. Och jag skulle kunna sagt vid mina bad att mamma vill skjöma till att nu är att och gärna. Men typ ett år och fantastiskt så här vi är föräldrar som ja. Det är steg samman vid åkon. Och det var övertygad, låt oss gå över, tar vi för nyår. Och det var då, det är simpelthen flott att ha hem till åkara. För jag vill ha samman vid åkara teenage dungeon. Och jag kan ska ha visst som huxan sänning om akkurat. Men nu tycker jag att jag var så länge nere själv. Men att han så då jag svärtsar hur så fantastiskt det var jag kunde haft. Mina föräldrar som jag har simpelthen lagt allt nyår för mig och mina familjer. Jag har varit här och jag kunde ja. Allt det här. Och jag på det alla jag har varit samma med mig. Jag har en stor anvisning för dem och tar ständor och gott såre att man ska vara god vid sina föräldrar och gör man det här så kör man att leva långt i landet. Och ja, mina föräldrar är bara fantastiska och jag råkade inte vidare i Thomas Ravel att vara så hävdade jag, men det här var verkligen förtjänt att bli. Ja, jag får att en stor tack. Och det är jag följt akkurat som jag klarar i Kjörtland. Allt det som jag har gjort för mig, jag får i Kjörtland. Jag är tacksam till. Men jag vet att vi antar i höpet så är jag bara rävla glad för dig. Emil, han är vår. Och jag kunde se här Berg Arne så höver han må helt ur min hand alla tröjna. Alltså bokstavligen helt ur min hand och sagt att nu kommer en kant
åter, nu kommer jag trin och nu måste jag lätta bojna upp här och ja, och ett hål eller en vän och en han är kanske med en annan robot och i Köpenhamnsgötan och hjälpt mig. Ja. Och i ödlens ner huxar jag oss ner att man fär i köknarna sådana ojemarskar gångt eller vantran så är det några ting som man oss lär eller man må vara bara alltså jag bara kan må vara i oss ner som jag har i köknarna eller är i köknarna jag kan inte bara tacka mig ut ur min kropp och så färra vågare Så det här säger jag att jag också må ha halvt håll. Och min personlighet har varit öjlande till att jag ska skunta mig till allt möjligt och börja tröna steg och inte göra som en färrum. Och färre steg tar jag vid Atlamar. Jag har så Atlamar från Vitsjön och Kranjens för färre. Och det här är stäckas, det är stoppa. Det är liksom sätta sylinjerna. Och bara säga att ett annor drönnas där vid sin liv. Och kvar är bara att stäcka och kan inte mer än att bara vara i mer och täcka det som livet nu ägnar för hela mig. Så tål. Det här vi är finns ju nekväl. Och en säger vi med och ägnar för det att åtför. Jag visste er att du inte har vår sån där tål efter så kanske gå för ut av strandamaling. Du tar sälja tål här ute. Men till betor så har vi omkant haft bruk för att färga ut här. Men jag får hitta i Guds kraft. Amen. Ja. Så hoppas jag ändå kan färga i vår punkt nummer 2. Det var från 2019 och här har det varit ett bokstavligt myskor för mig. Alltså, jag ber ju självmässiga och personliga. Alltså, har vi haft rocknar vi att elikvistus säger att jag har haft en fem fjärde blöjningar av vänstreja som här var största mot vänstreja har faktiskt haft noll sjön. Och en blöjning, säger man, täcker 6 veckor arbetas ut, akkurat som ett blått märke som vi vet med kocknöj. Det täcker oss en 6 veckor och inte har arbetat ut. Men jag tror att det har varit minne 6 veckor i mitten kvar av blöjning så har vi omkring att kunna arbeta upp så det kom det ganska upp på en 20% och så är efter den nästa blöjningen kommer och så är efter pura grått. Och här tror jag just det att jag har haft nekva tog för mig själva och huxa och allikavall så har vi gott varit en par strömmar tryst det. Men det färre nekve tankar röknen och ett hött. Ta om man sitter nekve och alöjna vår ödlig lärpågis. Alltså, löjvig gånger bara. Pura allmäntelig ödlån. Ja, vi omkant över en var god att han är tillätte att er kom och det ser stövna. Men jag har ju omgående räknat vi att jag för att få alldeles av blöjningarna. Jag talar inte kors någon till att professoren, han säger det. Att jag tog först dessa här operationerna. Så är det frusk. Och jag tror i ordentligt på att jag blev frusk och att jag kunde väl arbeta och göra allt det som jag planerade att göra. Men det så snart var det inte till att det miste allt av golvet.
Jeg pleier at jeg løser mot løv som åren som øyne blomme. Øyne fotla blomme som svartjeier og vær og ja, glede og sprostla av energi og vær og nekk fontenas noen her i samkomne. Jeg var i Los Angeles, jeg elsker det her, og jeg var i Tjona-Banstenasen, og jeg elsker det her, og jeg finner mot ikke starv, arbeid og dementen. Og jeg følte i orden at jeg kunne, at jeg gjør det til høy og størst virke, og jeg kunne gjøre det her som, jeg følte at det var en god plan, og jeg snur arbeid noen, og, men, allt jag hade över sjuk så lunch så blev så var jag sjukamälda och så miste jag arbetet. Jag huxar inte hur han är gömt akkurat då att jag hej nog vi hållta med själva och bant över vatten och så är snarare att jag, ja. Att det mäkna jag kommer jucken där igen. Men så är jucken 2019 og 2020, og vi ætla munn løyngan, så miste bare alt. Jeg var åndsje. Jeg kom til åndsje, og Satan, han ordla begynte at ja, jeg færre inn i tankene sammen, og sier til at jeg til hverst ikke verdt å være kona, til hverst ikke verdt å være mamma, omma, ett laviner tog jag att jag kom till Åntje. Jag måste lära allt av Nudje natt och vi att man rör i kursen och kommer för exempel. Jag kom till Kjögång en gång samman tog jag att vant det var för att jag ganska check mig innan hår eller check mig ut av vännen jeg sa ikke hvor i koppen som er, hvis jeg skulle få meg en drekk av mål og kaffe mål. Og minst øyne for henne, så skulle jeg gøre gaffelen i munnen, men han endte jo faktisk opp i nøsene. Altså, det er sånne ting som, ja. Og så det er alt det her, og jeg føler ikke hvordan det er vanlig, og, altså, hvordan ytla er affæren, og hvordan løyte jeg var verdt. Så var det til at akkurat disse her tøyene, så har jeg vant langt mer fløver, biblene. Så jeg satt og kvante jeg og lurte jeg etter ødlene, så jeg faktisk les biblene og gjør noen fløver. Og så kom jeg til jobb. Oi, uten det ikke. Ok, jeg har ikke kommet akkurat til støvende som jobb. Men jag tar följdes akkurat som att det var tandstövan som jag var i. Var tand som jag var i. Så det miste allt. Jag miste allt av golvet. Och en som jag har han gåa viner. Och det har vi i ösene. Jag har haft så fantastiska viner. Jag har helt samma vimmar. Alla tøyna, og der kom jeg i øvne mittelbilen. Sommar tøyta jeg nærer. Jeg har bønnerviner, og jeg har viner som bare sitter og lorsta, og ja, altså, jeg virkelig var sikna. Så alt ut i høyla, så har vi så størst takksomhet til Gud, at han først myndet meg som en andelig personer, og han myndet jeg mot tjonale, så det var sånn at jeg har lært at jeg har haft min kærløksspråk, eller min kærløksmål, tog sammen. Så det har jo kanskje vært nok så ringt hvis vi ikke hadde haft det kærløksmålet, tar vi noe skulde være, og i Danmark så er det 16 vikner, og så er det 14 vikner. Vi kunne jo kanskje være oppe, ja, plantrast, krutjast, allt möjligt tyta av er så. Men det gör du det inte.
Og lukka vet jeg hva jeg kom til. Ja, og alle ser togene, så følte jeg det at jeg bare har vært haft om bøgnene. Tøy at jeg kunne ikke, altså jeg var pura prøvstgiven. Jeg kjente ikke atter, og jeg kunne ikke gang for å ta genka selv, altså. Og just ned har vi så finnes jo en, man kaller for stol, et eller annet filtjere. Og hvordan fantastisk kan det ikke være? Jeg fikk mamma min å være med en stol. Og filtjere. Hon är faktiskt en liten Jesus, vill jag säga. Och hon har visslande hjälpt mer ösne av sucha kvärt. Alltså hon har lagt år fram, alltså sagt att för hata klara i du idé. Alltså du är inte så ring och alltså allt han runt att ge mig mer. Eller sagt vi mig att du hever näka vire. Och hon vinner av ösne har stått samma vid mig i bön. Och det har varit ösne som skumpa til mig og sagt at du er skøy nok, du hever et vire, du er vire for meg, du er skøy vinkona, og du er stersk og gode, og, ja, og alt det der. Så til, ja, så jeg har kjørt av kona, altså jeg har kjørt av kona, ferdvågjere, til det er som, tar man ferdvågjere, og så er det da, fyra emiskar, för ims punkt som man för jacknon tar man blir sjukor. Alltså det är ett ursäkt att säga därför ska man till chockfasan och till reaktionsfasan, till bearbetningsfasan och nu orientering. Och det släppte mig ju är faktiskt men jag gjorde mig klar att jag faktiskt kommer är ju avvis in i nu orientering. Tog jag att är för en sura sjöntäpplen och gärande hantarboj och vara samma vid flera öron. Jag var kanske en ekvån, men för mig är det rättla störst. Jag kunde komma samma vid öron som här var nökononta som och trobläggar som är. Och att jag kan sitta och ta sig frukt från livrarna och ta i skilja kvar i er. Och inte nog vid det så kommer jag också tankar om att jag älskar arbetet i äldre följt och är nöjda där av era sjore. Det här är faktiskt bara äldre koner som sitter här och binda och prata och vid flänna och hugga och gång. Så det här är svårt för Antje. Alltså väl, självt om jag har ju i sig stövande som jag är. I er näka, ta följa. Och god, han har alla vägen nämnt med vid namnet. Och han har vimmar. Han är steg och samma vimmar. Han har klämma med, tar jag haft bruk för tog. Och han är djumar år. Så tack så mycket. Och jag tackar allt det här som är för en. Jag tackar alltid över de största överskrifterna. Det här ska alltid öppna för en vara och i min hållning och i det. Tack så mycket. Bäger till familjo, du vet folk, samkommande, det är god. Allt jag innan. Det blev så där länge till tryggen, ha?
Jag hållde att det är life. Jag kunde snacka så knäck redan ett långt men jag ska aldrig kö. Du kan gå och slå det ut runt det ut så vilt. Ja, jag hållde då. Men jag hoppas att jag kunde ge och knäcka. Ja, jag behöver också lycka och så som är rätt tack så för det. Det där att men jag blir sjuk så har vi en finche. Nekvarsjön. Og så vi ned at jeg har vært nekvar russpanner. Men nå, akkurat, nå, for ja, jeg skriver ut av Facebook. Jeg var i røyt som din omkritikk hun fyllte meg ganske av Facebook. Skriver jeg nekv. Og til jeg finner noe som øyne, jeg kommer av nekvar aggressjoner og kommer her utlatt. Ja, er på at mine støv i drøkken øyne. Men fyra vi kunde alltid. Ta för ett enda kanning och jag också, okej, okay, ja, jag ska ha en spröjt och en vinstre i att här är att det är en diagnos har kommit. Och som jag så ska häva, ja, där börjar vi första skundet och så blir det lögna för mannen och så blir det annan kommande. Så ska det ha trutsa mannen i mittlen och nu är det blivit till Åtjanviker. Är det fantastiskt? Det är alltid det. Men jag huxar bara att jag förut han där i en sår här aja efter en mynta töka och ägna botten och efter en spröjta. Men var ska färdig upp en röjmöter? Jag har inte, här är det inte värt då och att han fyrir nättänderna. Så vi pjörar sig inte göra dessa spröjterna. Så kom det upp en efter om 6 veckor. Och inte nog vid det här. Så här finns ju 8% av träet av vinstra eja. Så nu har vi ju en sjön och på 32 och i högre ja. Och en sjön och på 40 och i vänstra. Och kvar jag fick jag veta från början av att det skulle inte räkna vi att sjönen för att vara mer än 40 kanske hållt rus, allra helst hållt rus och i vänstra och 20 och högre. Så jag lever ännu trunnig på att det är för att bli grött. Ta oj ja. Ja. Amen. Amen. Stampa. Amen. Amen. Tack för det var. Jag fick att orientera östen bara här till då in här i Filippi 8:6. Och är fullvis roj att han som börjar gott verk och tycker och ut här. Han ska östen fullfröta att det är Jesus Kristus. Han brukat. Och i Ötland där någon här till mist så brukar han. Så har vi för enda spekla med lämpar bjöna bönfyrdar. Prys därför jag åtvar färg. Prys därför jag har trofäst och färg. Och till att hon kan litta till uppfärg. Ötlunds ner kampen och hennes jöjemörsna färg. Till att hon kan ha taxa med färg. Färg bara bjö oss nu färg. Vi fyllt kjöret och inom färg. Här är ständor. Här som tvej till att tro är det samt som de har bjö om. Det här ska vajta stöjmon. Så bjö om fulla gröjning för fjärna ejo. Färg vi steg inte färg för vi kommer på 100%. Och Jesu Kristi namn som har ett vittne om att du är laknen. Laknen är ödlån laknen. Laknen färg tar inte annan färg och är bara till. Färg Jesu namn signa henne. Henne är familj och henne är ett och kommer. Tack i Jesu namn. Amen. Låsångar, kom till bara upp. Vi färger att runda av. Og vi får ta en sang. Og vi får røy sak og nå. Måste du færa, så færst du bæra. Men herren har røysen i noen år til mennesker i morgen. Og i det. Jeg har røysen sagt det til her som er kunnskapar år, da jeg byr jeg. Herren er ikke livet ved tøyt liv. Herren er ikke livet ved tøyt liv. Så är det ösen så att du vill bara komma fram här. Att bli av allt signa och så gör vi det samma. Du kan bara komma fram här. Lydå så kan du skriva in till oss. Men jag vill synka den sista sanchen så vi bevärar frien. Åsbjörn här och ösen och kunskaper rör som vi alltid ösen vi ger vad tog till. Till det här är vi till att möta till önstaka som kanske manglar att Herren säger näka. Så Åsbjörn ska du ta i lockost. En shoulder event. Amen. Amen. Och det var gott sen där. Ja, hade styrkt det.
Jeg vil komme med en stort vittnesbord i år, som jeg har opplevd nå, for det er helt kort. Det er sånn å si at da man kommer og kjenner opp i årene, så får man på om man kommer og tar blodprøver av og til. Og i januar måned så var det ikke lagt og tar blodprøver. Og så var det nå etter for en vik så igjen. Så sier den her sekretæren til Laknan at om jeg ikke på i Finch, sier nei. Altså, det forstår hun ikke ordentlig at Laknan har ikke sagt Bim. Tøy at det var hål kom i av nøyrene kjater. Og Jan var man att jag såg det. Det sa hon då och var färdig inne att tälten är. Och det säger att de måste ansa sera väl efter blåtrusten tjatar som är och i hackra läge. Om man lagt en ånd till sagt så nej. När tålen är uppe i 135 var det då och Jan var man. Og jeg har vært det som fast at hver jeg vet at jeg lette meg å sove, så be jeg om herre, halt alle sjuker vekk fra mine likene. Og så sier han at sørste blåprøven som du har tidsen nå at du spillfrusker. Amen. Ja. Blåt, altså tølene var ferdige av 35. Det var oppe av 135 syre. Og hun skilte slett. Så sier vi henne, altså, ja, at han nytter deg bya. Ja, det er helt sikker, sier hun. Ja. Og det er det som jeg kan vittne om, at det er bare så fantastisk at øya Jesus. Så at vi høy frem etter og holdt fast ved Jesus. At han grøys fremfor det. Det kunnskapare som jeg finner til at det anker inn her som det var pyne mitt inn i ryggen og det gale vi en gosla her for jeg ber at de om å komme fram og prøve en dag Jesus og så det anker som hever pyne inn og jeg løyer av høvpyne är starkare höjdpunkt. Och det känner att det alltså det är jävn pojna alla tröjna. Så hade det varit det som är höje finns. Så att kom fram till Jesus. Amen. Ja. Åsbjörn vill till er att bia för dig. Och vi utfärar oss och kunna synka sista sanchen. Nu. Och så kom du fram med er. Är det en kursjukhöjsen som du är?